Hej och välkomna till Europatipset. Vi ska spela söndag den 8 maj och det är du Melker som håller i taktpinnen här som vanligt. 13 rätt senast. Det var ju ingen så här jättestor utdelning, men ändå. Ja, nu spelar vi in på torsdagen så vi har inte med oss dagens Europatips. Men i söndags förra veckan ja, så satte vi 13 och satte även den fina skrällen Everton där mot Chelsea. Så att, men det var roligt att få in 13, det är alltid kul. Så att, nu Ja, blickar vi framåt. det var väl lite synd då såklart att det var väl egentligen Everton som skrällde då på den kupongen. I övrigt var det ganska väntade eller favoritbetonade tecken. Verkligen så var det. Det var nästan, vad ska jag säga, nästan 12 av 13 favoriter vann. Ja, så är det ibland, men vi kämpar på och medan vi spelar in här så och innan vi har lagt ut det här till och med så vet vi kanske om du har vunnit på veckotipset. Men nu ska vi prata söndag. Den kupongen har vi fått till oss från Svenska Spel redan nu. Det är en blandad kompott av Premier League, Allsvenskan, La Liga, det är Serie A, Eredivisie, Holland och så har vi lite Super League i mars 13 dessutom. Ja, vad säger du om utformningen den här helgen? Nej, men det är roligt, speciellt nu när ligorna i Europa ska avgöras. Vi har ju La Liga är redan avgjord och Super League är redan avgjord. Men det är ju fortfarande Europaplatser som lagen spelar om. Och sedan har vi ju Premier League där det ska avgöras nu lite. City som möter Newcastle och sedan har vi Arsenal mot Leeds. Där var det ska avgöras om Aston kanske ska plocka på sig en Champions League-plats i år eller om det blir Tottenham. Det återstår ju att se. Tottenham som möter Liverpool på lördag, så det ser ju lite blekare ut för dem. Men det är mycket som ska avgöras. Sedan har vi även omgång 7 av Allsvenskan, tror jag det är, som ska dra igång. Det drar igång redan imorgon med Djurgården. Helsingborg, men vi ska avsluta omgången med det hela. Två matcher som vi har med oss. Spännande. Och den här veckan, den här helgen, så tar du ut två spikar. Du kommer presentera ett drag och en match som du helgarderar rakt av. Men om vi börjar med din första spik här. Du tänker att Real Madrid fick en liten urladdning här i CL i veckan och får tufft mot Atletico. Förstår jag det rätt? Ja, jag vet inte om jag sticker ut hakan lite, men vi spikar Atletico Madrid som på hemmaplan möter Real Madrid. Real Madrid som igår fick 120 minuter i benen och nötte försvarsspel 110 minuter av dem. Så att, nej, man tog sig vidare till Champions League-final och här lär man rotera ordentligt. Man vann ju ligan förra veckan och det är 3 veckor kvar tills man åker till Paris och ska försöka spela hem det är nästan det viktigaste på säsongen för vissa lag. Och jag tror inte att han kommer starta ett lag med stjärnspäckade spelare som spelade 120 minuter igår. Utan har man minsta lilla känning så tror jag man vilar och står över matchen helt. Vi vet ju redan att Alaba var borta igår och han lär väl inte chansspela honom i den här matchen som är rätt oviktig för Real. Betyder egentligen nästan ingenting mer än äran eller att vinna ett derby. Så att, nej, här tror jag inte han chansar, Ancelotti. Jag tror han är smartare än så och roterar ordentligt. Kanske ger lite unga chansen, bänkspelare chansen. De utvecklas ju otroligt när man får spela en sån stor match som ett Madrid-derby och man får chansen. Atletico som har allt att spela för. De ligger bara på 3 poäng på säker mark på Champions League-plats och kommer inte ge Guard of Honor. Så att, nej, jag tror det kommer vara ett otroligt taggat Atletico Madrid och ett trött Real Madrid som kommer verkligen få jobba för att ta poäng i denna matchen. Nej, men det brukar ju vara så där att motivation slår klass och Atletico är ju alla gånger ett bra lag, även om de aldrig var nära ligatiteln i år då, så är det ju ett lag som kan fälla vem som helst en bra dag, särskilt hemma. Och de skuggas ju
framförallt av Betis då, där om CL-platsen då, så att de behöver skrapa ihop några poäng till för att inte ge bort sig i CL-kampen. Yes, ska vi gå vidare till match nummer 9, Verona-Milan. Milan, Zlatan, får han avsluta med ett guld om det nu är så att han lägger skorna på hyllan, tror du? Det tror jag faktiskt att Milan och Zlatan lyckas göra. Jag tror de vinner matchen borta mot Verona. Verona som ligger för långt bakom för att nå upp till Europaspel. Matematiskt sett så kan man fortfarande göra det, men då ska alla lag framför förlora och man ska vinna 3 matcher, Verona. Och det är ju väldigt liten chans att det händer. Jag tror man kanske roterar lite här med Milan som absolut inte kommer rotera och kommer gå fullt och behöver 3 poäng, för man leder endast just nu Serie A med 2 poäng och Inter spelar ju redan på fredag, så och det är ju vår andra spik vi hade förra avsnittet som vi tror, och tror vi, som blir det som vi tror, så kommer ju Inter ha ledningen inför denna matchen i Serie A, men då Milan är match till godo. Så att ett otroligt taggat Milan som jag tror kommer spela även de här 3 poängen på bortaplan. Ja, Empoli har ju verkligen ingenting att spela för heller där, för när det kommer till den matchen. Så att jag tror också att Inter sätter sig i en bra position, sätter tryck på Milan, men ja, det kan ju, man kan ju vrida och vända på det där, att då vet de vet vad som gäller, förutsättningarna är klara, att exakt. De måste vara råtaggade här och kan liksom inte räkna med att inte ta poäng, för det vet de högst troligt att de inte har gjort då. Så att det blir ju ett fighting på målsnöret här, vilket känns jätteroligt. Samma sak i Premier League där mellan City och Liverpool. Och det blir väl en bra övergång då. Ditt drag här är ändå att Newcastle kanske kan sabba för City i guldstriden här. Ja, men jag har bra feeling över Newcastle som kommer ju att åka och möta ett otroligt trött och omotiverat Manchester City. City som, ja, de var väl i final, Champions League-final i 89 minuter i onsdags, men tappade totalt och förlorade till slut med 3-1 på övertid. Och nu åker man hem utan det enda man ville ha när säsongen började, och även det som saknas för att kröna Pep Guardiolas tid i Manchester City. Han har ju spenderat otroliga pengar och inte lyckats vinna det största man kan vinna i europeisk fotboll ännu. Och jag tror det ligger och gnager, och jag tror spelarna även kommer vara otroligt trötta, och deras managementteamet i City har nog en ordentlig uppförsbacke att ladda om spelarna och inse att det fortfarande finns saker att spela för, som ett Premier League-guld. Men efter den kalldusch man fick igår i 89 minuten så vet jag inte om man riktigt håller för Newcastle. Newcastle som låg väl nere på nedflyttningsplats inför januarifönstret, och efter det tror jag lyckas ta så här 37 av 40 poäng, 45 poäng möjliga. Så att man har ju spelat otroligt fin fotboll, och man lyckades ju endast förlora med 1-0 mot Liverpool som man mötte senast, och innan det har man ju vunnit 4 raka. Så att Newcastle är ett otroligt intressant lag. Har ju fått in några fina spelare och även lyckats vinna, även när kaptenen Trippier har varit borta nu i några matcher. Så jag tycker att här ska man nog ha med alla tecken och akta sig för att inte ta bort Newcastle och stirra sig blind på Manchester Citys odds och sträckning. Nej, där kommer det ju garanterat finnas spelvärde alla gånger. Men Newcastle har ju, de tog in ett par stora namn i vinter, men inte så många. Och det har ju nästan varit samma trupp som var helt värdelösa under hösten som har gått riktigt bra efter årsskiftet då, med lite ny ledning och sådär. Så att vi får se. Det är extremt spännande om City kan köra fast här. Det kan bli den där kanske dominoeffekten nu, att man verkligen går ner sig och inte alls går ut och lira fotboll på söndag på hemmaplan. Får vi se. Hade det varit matchen spelats i Newcastle hade det såklart varit kanske ännu större chans för en skräll. Men den lever alla gånger. Och slutligen här, så du har en hel gardering också i Allsvenskan. Ja, det är mitt Kalmar som ska möta
ledarna efter 6 omgångar i Allsvenskan, Hammarby. Folk pratar förvisso om att man har haft ett enkelt spelschema Hammarby från efter första 5 omgångarna, men nu tyckte man visar att man är med och fightar som guldet i år efter man höll 0-0 mot Malmö och man hade kanske till och med spelet mot Malmö och kanske var mer rättvist resultat att det skulle bli 1-0 Hammarby än 1-0 Malmö, men ja, nu åker man ju ifrån snabba konstgräset och åker till ett Guldfågeln Arena som tror jag har allsvenskans sämsta matta. Kolla, sök upp lite bilder på det. Det är mer jord än vad det är gräs just nu på planen. Och så att här tror jag bollen kan studsa lite hur som helst. Och jag tror det finns lite skrällläge för Kalmar FF som fick sig en rejäl utskällning efter första halvlek mot Göteborg. Man låg under med 1-0. Spelade inget bra passningsspel. Backarna passade bort bollen. Man höll inte sina markeringar. Rydström sa sina välvalda ord och man gick ut och vände på steken och vann mot IFK Botta, och det var ju nog inte många som förväntade sig det, men nej, så nu tror jag man kanske bygger vidare på den andra halvlek och kanske till och med går och vinner på hemmaplan mot ett taggat Bayern. Ja, alltså jag tycker att Hammarby är lite mer på allvar i år försvarsmässigt, så vi har inte sett de här stora bjudningarna på samma sätt och enkla målen, utan det har varit solida prestationer försvarsmässigt, släpper till ganska få målchanser. Det är båda ju gott när man har en offensiven, samtidigt så alltså spel på gräs för Hammarby kommer ju vara en annan femma. Det tror jag alla gånger att det här blir en tuff match, och Rydström, Kalmar har ju sitt spel, men jag tror ändå att han är så pass intelligent att han kanske kommer anpassa sig lite ut efter Hammarby styrkor och försöka spela förbi deras press på den sätten istället för att gå i fällan. Och då tycker jag att vi tittar på hela kupongen här. Du ska hitta en spik till här, men väljer att avvakta med den lite senare framåt helgen. Är det någon eller ett par du funderar på eller? Ja, det jag tycker någonting man kanske ska akta sig för, det är ju att Norwich är väl redan utslagna, inte matematiskt, men jag tror man har 11 poäng upp till säker mark och det är 4 matcher kvar att spela. Så de spelar nästan pressfritt och vet att man kommer spela i Championship nästa säsong. Möter ju ett West Ham som spelar i Tyskland idag, bara 3 dagar innan. Kan vara lite skrällläge kanske på Norwich då. Får vi se hur det går. Man ligger under med 2-1 inför matchen ikväll. Ja. Så där kommer nog man möta ett trött West Ham. Ja. Vi har ju även Varberg Sirius. Där var båda lagen. Det tror jag kan bli en jämn match. Jag kan inte riktigt säga vilket håll den matchen kan sluta. Om Varberg ska kriga in med kontringsfotbollen eller om Sirius ska ta taktpinnen på bortaplan. Kouakou är ju tillbaka för Sirius, samtidigt så fick man ju äta upp sitt naiva spel borta mot Djurgården duktigt, så att självförtroendet har nog fått sig en törn där. Många intressanta matcher tycker jag i övrigt. Det var ju två hatmöten får man ändå säga, match 12 och 13 där i Nederländerna och i Turkiet, derbyn. Och sen så har vi ju lite sträckstrid, Salernitana, Cagliari där. Gäller att se upp på de matcherna också. Men jag gillade Norwich, den tanken. Jag tycker att det är inte ovanligt så här, säsongslutet att en jumbo plötsligt börjar vinna när liksom de inte har något att spela för längre. De bara går ut och kör. Precis, och speciellt mot West Ham tror jag så kommer vara otroligt trötta som inte vana vid Europa-fotbollen och har inte lika bred trupp som kanske Manchester City och Liverpool har, som har gått långt i Europa även de. Vi har väl även Leicester på kupongen tror jag, va, som skulle ska möta Leicester mot Everton. Ja, och där är ju även lite samma sak. De spelar väl också ikväll i Conference League däremot. Så att de kommer också gå in trötta, och Everton har ju allt att spela om och mycket positiv energi både efter Liverpool-matchen där var man dock förlorade, men även gick och vann sedan på Stamford Bridge.
Eller nej, det var faktiskt på hemmaplan. Mot Chelsea. Ja, exakt. Så att, nej, pass på Everton, men det kan vara en liten luring där med. Nej, känslan är att det kan bli en del utdelning här. Har vi någon jackpot den här helgen? Det vet vi inte än. Det beror ju på hur du slutar fredag kväll, om det blir någon utdelning på 10 och 11 rätt, eller om det blir jackpot. Det återstår att se. Helt rätt i. Ja, vi får se helt enkelt. Men det var det från dig, Melker, och från mig. Hur ser helgen ut nere i Marbella? Solen steker bort. Ja, verkligen. Det är en otroligt rolig fotbollshelg. Både lördag är det ju jackpot på 13 miljoner, så det lär bli mycket kolla fotboll. Även ikväll är det ju Europatipset torsdag när vi spelar in, och även fredag om vi lever till fredag. Så att, fullspäckad helg med fotboll och fint väder. Ska jag dra iväg och bada efter detta i poolen, måste svalka mig lite. Det är 20-22 grader i skuggan nu, så att, det börjar ta sig här nere nu. Du har också läckt information här att det levereras en 70-tummare upp på väggen där hemma. Ja, det kommer senare idag med, så att, det ska bli fantastiskt roligt att kolla fotboll på en bra tv. Just nu är den hyfsat liten, det var den som ingick när jag köpte lägenheten. Det är fint. Ja, men det låter som smör i solsken det här, mycket bra. Vi säger så, och önskar alla lycka till som vanligt. Andelarna hittar ni på reketsklart.com. Melker, du skickar ut allt på Twitter också, så det ska ni inte kunna missa. Och följ oss här på YouTube för att inte missa våra avsnitt. Det var allt från oss. Tack så mycket och trevlig helg. Trevlig helg på er.